Börjar rundturen lida mot ett slut. Började där nere. Sen sprang upp in i dalen här. Dit bort. Upp till toppen som man ser där. Sen en till topp där som man inte ser som också var upp på. Upp till toppen där, mitt på skärmen. Sen ner längst där borta. Upp nästan längst borta på Grönlandsfjället. Sen följde jag ryggen hela vägen hit. Nu ska jag då ner här igen och bort till byn där borta där bilen står. Yes.